Att hitta den där stora kärleken som vänder upp och ned på allt, är något som vi alla drömmer om. Det spelar ingen roll när det sker, bara att få vara med om den omvälvande lycka som kärleken ger är tillräcklig. Sedan 2009 är folkkära skådespelaren Morgan Alling gift med sin fru Anna-Maria. Paret har tillsammans fyra barn, men under de senaste åren har det varit tufft för Morgan och Anna-Maria. Vintern 2020 berättade Morgan för allra första gången om fruns hälsokamp. Stjärnan berättade då att läkare hade hittat en tumör och att tiden sedan dess hade varit svår och tung. Tillsammans skulle de klara sig igenom den tuffa tiden och bli starkare ihop. Och de har de verkligen blivit. I år firar Morgan och Anna-Maria 13 år som äkta makar och förra året uppmärksammade skådespelaren den stora dagen i ett kärleksfullt inlägg på sin Instagram. Vi fattar inte, 12 år som gifta, hur fort går det inte, som vi har festat, rest, fått barn, skrattat, gråtit, haft ångest, byggt hus, sålt hus, jobbat, tröstat, skrattat igen och det är med dig jag kan vara mig själv, fan i helvete vad jag älskar dig. Ska bli en fröjd att få leva vidare med dig, skrev han då. Och att visa uppskattning för sin stora kärlek är något som Morgan Alling verkligen gärna gör. På sin Instagram skriver han då och då kärleksfulla inlägg om sin fru och nyligen var det dags igen. Till en bild på de båda tillsammans passar stjärnan på att skicka några välvalda ord till henne. Världens bästa, älskar dig härifrån till evigheten och tillbaka, skriver han. I kommentarsfältet är det många som gratulerar paret till deras stora kärlekslycka. Underbara ni, skriver en person. Ni är så härliga ni två, skriver en annan. Vacker kärlek ni har tillsammans, skriver en tredje.